Bonde Lukas om natten ihop med Alma. Det hände när kamerorna slocknade. Brevskrivaren Lukas och bonden Alma har en övernattning i Bonde söker fru. Förhänt berättar Lukas om vad tittarna inte fick se i programmet. Han avslöjar hur de egentligen sov. Det kändes väldigt bra och avslappnat, säger han. I kvällens avsnitt av Bonde söker fru har bonden Alma haft sin första övernattning ihop med brevskrivaren Lukas. På morgonen efter sitter de två och äter frukost. De båda verkar nöjda och glada och berättar i synk om vilken fantastisk kväll de delat. När Hänt nu når Lukas berättar han vidare om natten och delar med sig av detaljer som tittarna inte får se i programmet. Lukas om övernattningen med bonde Alma. Lukas berättar om hur det kändes att för första gången få komma iväg på tu man hand. Det var lite spänt, det blir det alltid framför kameran tycker jag. Men vi hade en fantastisk kväll och det var väldigt fint att hon öppnade upp sig på ett sätt som hon sa att hon inte hade gjort för någon annan tidigare. Ett bra utfall om man säger så. Hur var det när kamerorna försvann? Det kändes väldigt skönt. Då kan man ju prata om lite annat och djupdyka i saker. Min inställning var hela tiden att hon ska känna sig bekväm i den situationen. Jag hängde bara på hennes tåg. Det kändes väldigt bra och avslappnat att få vara med varann utan kameran. Du säger i programmet att det blev en kyss. Var det något mer än så? Jag tycker att det är tydligt det som framkommer i programmet. Jag har inget att kommentera utöver det. Jag är nöjd med hur det framställdes i programmet. Om ni är ute efter att det skulle ha hänt något mer så kan jag säga att det inte var något mer än så. Lukas och Almas privata stund efter att kamerorna gått. Lukas berättar att han efter övernattningen för första gången fick riktiga kärlekskänslor för Alma. Sov ni i samma säng? För att undvika ytterligare spekulationer så kan jag säga att vi inte delade säng. Hur känns det nu när du ser tillbaka på det? Jag tänker på allt det som hände när kamerorna stängdes av, så för mig är det ett väldigt varmt minne. Vill du dela med dig av någon stund som kamerorna inte fick se? När vi kom in på vad vi gillade hos varandra och varför vi var attraherade till varann, det var jättefint. Hela den stunden när vi satt i soffan och hon hade huvudet i min famn, vi låg och pratade och myste, det var fantastiskt.